Ja, bästa tittare, välkommen att följa med då dagens fullmäktige möte från Peder Sörre klockan 12. Och innan det så ska jag här kommundirektör Gösta Willman och ordförande Allan Sitra för en kort intervju. Det som då förstås kommer att prägla dagens sammanträde är då ideologi och patriotism, som präglade diskussionerna då fullmäktige diskuterade budgeten 98. Men vi kommer då också idag att både se och höra om politikerna har läst på sina läxor. Och då man bläddrar i tidning, veckans tidningar, så ser då rubrikerna ut att skolsaneringarna i utbyarna blir en stridsfråga i Peder Sörre. Och att Peder Sörres styrelsen också har sagt ja till avtal om Kristallen och så vidare. Förutom de här ärenden så finns ju många andra. Men Gösta, vilka är de skatteåtgärderna som gör flisen mer lönsam, som du har sagt i GT3-12? Jag sa att det borde bli åtgärder på riksnivå som under alla omständigheter skulle göra att flisen är det mest ekonomiska alternativet. Idag är det inte så, men att jag tror ändå att fullmäktige kommer att följa kommunstyrelsens förslag att vi ska gå in för fliseldning. Vilka de här besluten på riksnivå är, så det måste de fundera på. Men att skatter på olja, tung brännolja, som gör att den skulle bli billigare än inhemska bränslen. Det är det jag har avsett med det där. Betyder det att man ska då värma bara med flis bara för att få statsbidrag för ändamålet? Man ska värma med flis för att det är att tillvarata vår kommuns egna resurser och det där. Det har ju visat den här utredningen som gruppen har gjort att på lång sikt, 15-20 års sikt, så är det här ett ekonomiskt alternativ. Det är inte på kort sikt, det ska medges. Allan Sitra, då, vad är den här ideologin då Sursikbackens värmning ska diskuteras? Och det här har ju varit länge på tapeten. Vi försökte ju redan på 70-talet att då när första oljekrisen kom. Men då lyckades vi inte med det här projektet. Nu har ju tekniken utvecklats så att man kan ha en lättare teknik och på det viset. Jag tror att jag idag nog vågar säga att man också kan tala om att det är också lönsamt. För att just de här miljöskatterna, vi har ju nyligen fått följa med det här mötet som man har haft i Japan i Kyoto, där man inte nådde allt fram. Men det kommer att ge återverkningar också i Finland. Man kommer att gynna de här inhemska bränslen, förnybara bränslen, gentemot olja och stenkol. No, ideologin lämnar ju utanför det där. Är det här nu patriotism då? Nej, jag tycker att det är ju precis så här som vi resonerar annars också, att det här är ett bra sätt. Och sen finns det ju också de här andra verkningarna som i vår kommun, att det bereder nog några arbetsplatser också. Och det brukar vi ju vara man om, att se till att vi slår vakt om våra arbetsplatser i kommunen. No, det låter ju riktigt bra. No, då tittar man då på det här budgetkakan som finns i det där tidningen den 5 december. Och där är då idrottens andel 1% av totala budgeten. Och det här förorsakar fruktansvärd diskussion. Varför, Gösta? 1% är lite, men det är väl en av de procenter som vi kan påverka. Det är så väldigt mycket i vår budget, på hälsovården, sjukvården, i våra samkommuner som vi inte kan påverka. Så därför är också de här småsummorna, jag tycker de ska diskuteras. Det här som har varit tal om 75 000 mark till ishallen, det är en struntsumma om man jämför med 23 miljoner mark till Jakobstads sjukhus varje år. Men vi vet att vi inte kan så mycket påverka sjukligheten och det där Malmska och Östanlid. Så att jag tror det är det här just att det är en frivillig verksamhet och sånt ska diskuteras.
Nå, om vi då tänker att styrelsen har fattat beslutet för 75 000 mark årlig avgift och tillika så rubricerar tidningarna att det är så fruktansvärt hemligstämplade de här handlingarna. Hur vet ni vilket avtal som ni ger pengar till? Nå, kanske nu har det varit en viss hemlighet där, kanske i onödan. Men att nu litar vi ju på våra samarbetspartner där att det här 75 000 går till ett som vi tycker gott ändamål. Det ska gynna de som vill ha den här form av möjlighet att utgå både fritidssysselsättning och också på mera tävlingsnivå. Men tillika så samtycker du inte liksom det här förslaget i budgeten som kommer att läggas fram idag, säger du i den här samma artikeln. Vilket då betyder att de här hemligstämplade ishallshandlingarna, om vi tänker på Rönnliden och vi tänker på leasingavtalet, kan en kommun tänka på samma sätt som ett privatföretag? Det tror jag knappast att grunden är detsamma för ett privatföretag och kommunen. För kommunen har ju en helt annan skyldighet har vi tagit på oss i kommunen att omsorgen om kommunmedborgarna. Om jag nu kastar en blick på den här kakan där socialnämnden får 27 miljoner i budgetförslag i hälso- och sjukvård. Eller 27% och hälso- och sjukvård 33%, skolnämnden 26% och då idrotten 1%. Men det underliga är att man får ganska mycket samtal om att nu går alla pengar till idrotten. Vi bygger ju ut det här idrottsplanen här och idrottscentret vid Susik. Men det är ändå i en jämförelse vad vi satsar på annat. Är det ju en nästan en struntsumma, men den är väldigt viktig för de som omhuldar de här formerna utav just idrott. Just då kommer vi idag att höra vad de här hemligstämplade handlingarna handlar om. Det tror jag inte att vi får någon mera insyn än vad vi har haft hittills här. Inte. Nej, tyvärr. Jag håller med om det att det har varit onödigt hemlighetsmakeri för att det här är inte sådana saker som behöver hemlighetshållas. Och det är ju också frivilligt att betala så att det här, men inga nya papper finns idag här. Vad mig veterligen åtminstone. Och sen om vi hoppar över för att tänka på de här investeringarna och de här skolbyggen och då drar jag parallellen till möbelfabriken i Esse. Det är ju kommunägt själva hallen, men det är ju privatföretags verksamhet där de får större inkomster om Pedersöre fattar beslutet att bygga ut hallen. Och om vi då tänker på skolbyggnaderna som har planerats tidigare, på vilket sätt får vi tillbaka, eller hur får Pedersöre tillbaka pengarna för investeringen i Esse? No, det är väldigt enkelt det att han har företagaren lovat att betala en hyra som motsvarar 10% av den investering som vi gör. Och det här, det är ju Esse Möbel en gammal hyresgäst och en hyresgäst som pålitligt har betalat sin hyra varje månad. Så att vi misstror inte det. Att, med dagens ränteläge så uppfattar jag det här som en bra investering om vi tänker på de nya arbetsplatser som skapas och de gamla som vi tryggas. Det är 29 arbetsplatser där idag och det kommer att bli 4 eller 5 till med den här investeringen. Så det här har vi varit väldigt eniga om och det här är en fortsättning på den linje som vi har haft att ha en aktiv näringspolitik. Om vi då går till allas skolor som du talar varmt för att de ska nog renoveras och få sin renovering. Har det inte blivit lite dåligt kött att vi har låtit taken läcka och förfalla, de där byggnaderna förfalla? Vi kan säga på det viset att jag tror att vi får jämföra med vilken annan kommun i vår omgivning och kanske i hela på långa vägar så hittar vi ingen som har ett så gott kött fastighetsbestånd som vi har i Pedersöre idag. Och så nytt och så många nya och renoverade byggnader. Jag tror det finns ingen som. Vi har fått väldigt mycket för det här som vi har satsat. Och där har ju ledkärnan varit det att det är skolorna. Många gånger har det varit byskolan som ju är det viktigaste i huset i byn. Och där våra barn ska ta de första stegen ut och lära sig samhället. Så att
därom har vi varit helt eniga. Det att ekonomin nu har svängt nedåt och styrelsen har beslutat att nu tar man stopp på nya byggprojekt förutom att man bygger färdigt projekten på Susik. Så det är endast det som vi då har varit oeniga om och som jag då har tagit en annan inställning på. Men jag tror att vi får nu se vad fullmäktige idag gör åt det här. Det kommer att bli en intressant och livlig debatt, tror jag. Jag ska tacka för det och så får ni gå och fortsätta eller börja möte och så följer vi ju förstås med hur det går och debatten. Tack ska ni ha och så ses vi kanske här under pausen ännu. Tack.